Hej, hej och välkomna ska det vara till en helt ny video här på min kanal Aesoffice. Tjena, tjena! Jag funderar på att byta lack på den här bilen. Ja, absolut. Kommer du ihåg om det var i... Det är i mocken. Det var i mocken, va? Jajamän. Och inte den nya. Nej. Mobile Operation Center. Den här skulle inte gå in i den, tror jag. Den lastbilen var mycket mindre. Ja, det var det faktiskt. Oh, shit! Vart är det? Nej, det vet jag ju inte. Nej. Det kan ju komma lite random. Har den inte ploppat upp än? Jo, nu ploppar den upp. Den är åt... Fram och sen höger. Hur fan ser du? Nej, här borta är den. Nej, jag gissar bara. Jaha. För den brukar hamna där. Här borta. Där borta. Oh. Nej, nej! Nej, oj, nej! Oj. Inte oj, oj. Nej, nej. Ja, jag missade. Här. Kanske. hoppas det var här. I så fall var det ganska bra att hoppa mig här. Nej, här nej. Där man brukar... Nej, det är inte här. Alltså, den är här. Men jag sitter inne på en jävla, du vet. Hopp! Den är inne i gränden här borta. Kan man åka igenom den gränden? Ja, det kan man nog, tror jag. Ja. Woo! Jo då, men här har den brukaren kommit faktiskt. Jag vet inte vart du är någonstans. What? Den brukar komma här. Jag tänkte att jag skulle byta lack på den här. Ja. För att vi ska ut och stunta idag. Och då måste man ha en cool lack. Då måste man... Varför kan jag inte, du vet... Jag åker på den, men jag kan inte komma in. Ja, du måste trycka åt höger. Jag gör det. Det är det enda som händer är att... Där! Nej. Ja, det måste... Så. Oj. Gud, vilken tid... Ja. Konstigt med serverna idag. Ja, den här är lite konstig. Nu ska vi se här. Ja, just det, var den här rackaren, ja. Den var snygg. Den här limegröna. Glöm inte att ändra neon och tiresmoke och så också. Jag ska ta en lime... Republican Space Rangers. Alien... Polis. Polis, den är typ mintgrön. Ja. Så. Mintgrön. Mintgrön. Så där. Åh, jäklar vad långt bort jag fick start. Och du bytte alltihopa där. Shit! Det var ju inte meningen. Vad ser du? Får kika på. Ja, den är trasig nu för att du råkar trycka på en knapp här. Typ boost-knappen. Ja, typ hopp-knappen. Ja, men så trasig lär jag ju inte ha. Den är ju... har ont. Oj, oj. Inte boosta på mig nu. Nej. Här är Space den. Space Ranger hette den då? Ja. Republican Space Ranger hette den. Ja, nu. Fan, jag tittar från fel håll. Mm. Men vad gör min gubbe? Min gubbe är i huvudet på riktigt. Jag tänkte fan. Han gick runt och vevade på och skulle ta och slå den där rackaren. Skitsak samma, vi ska köra lite hoppstunts på taken. Ja! Yeah! Ja, yeah, boy! Typ det där. Och sen bara vinklar man ner. Herregud! Vad jag missar. Önskar att saker kunde sprängas. Då hade du sprängts. Det hade jag väl landat helt upp och ner. Jag tycker vi hoppar in mot staden istället för ut från staden. Jag vet inte vad du skulle göra. Nej. Jag tycker vi tar det här första, det som jag riktar mot här. Det höga huset där. Nej, det som är tre, jag kan visa. Vet du vad, jag kan sätta stuntet, kan visa det. Ja, det blir skitbra. Faktiskt. Jag kommer sätta, jag tänkte säga, men det gjorde jag inte. Det som jag åkte förbi nu. Ja, det höga. Ja, det kanske var högt. Fan. Ja, det högsta av dem där. Jag var ju, det var ju inte långt ifrån. Vad är det för cykeldäck där på den här bilen? Ja, jag vet inte. Åh, gud vad nära det var. Nej, den här har cykeldäck. Det ser för jävligt ut. Jag vet inte vad grejen är med sådär smala däck. Jag tror att det här skulle kunna vara det. Det här skulle kunna vara det hoppet, kan jag säga. The hop. Det här skulle kunna vara det. Mannen? Ska jag sätta ett stunt? Det är för... EQ the music! Jag landade på den. Jag satte den i alla fall. Alltså, gjorde du det? Ja. Nej! Vad gör min bil? Den dansar piruett! Ja, jag ser det på kartan. Bil, skärp dig. Herregud. Ja, jag väntar på dig. Jag är bra.
Så, och sorry då. Var det du som flög förbi? Ja. I all hast. Soppade du i den där stolpen eller? När jag landade uppe på solcellspanelerna. Jaha. Gott folk, glöm inte lämnar fet tumme upp för ett nyligen satt stunt. Det var ju skjutlätt, det var jättelätt. Då är den här videon slut. Tack för idag, hej då. Skjutlätt? Sjukt lätt. Ja. Vad gör du? Hej då. Jag tar taket jämt här istället. Jag kände att det var lite coolare. Landade du på taket? Ja, det gjorde jag. Mannen, det är fel tak. Kom upp här. Ja, okej. Okay, du kan ju boosta bara en långsammis. Ska du... Du kommer landa på mitt huvud nu. Nej, den kommer inte framåt. Oj, hejdå! Den åkte bakåt istället. Du landade på ett annat tak. Nej, du landade på samma tak. Ja, det gjorde. Du behöver... Oj, herregud. Nu åker du ännu längre bak. Du behöver inte boosta så länge, vet du va? Nej, men jag ville först boosta upp och sen boosta framåt. Men den var för seg. Du måste boosta uppåt. Uppåt! Ah, du måste boosta framåt. Framåt! This is another roof. This is another roof. Oh, det stör att jag måste trycka unarmed varje gång. Macebank här ifrån. Hej då! Nej, jag tar ett annat tak som är Jag tar Macebank här ifrån, okej? Okay? Ja, det kan du göra. Åh, herregud. Jag skojar bara. Åh, vad gör jag? Du vet, den är så himla... Ja, det är en chans. Den är så överlätt att styra i luften här så att det blir svårt att... Vet du vad vi borde testa att köra? Nej. Rocket Carsen och stunta med dem igen. Fast då kan man inte hoppa. Nej. Nej. Då, fan, hur gjorde vi då? Då var vi tvungna att hitta hopp ju. Jag vet faktiskt inte. Vi var tvungna att hitta småhopp då. Ja, bara någon sån här liten kant som lättar. Ja, jag kommer till dig. Vart är du? Gud vad jag fastnar på... Alla små murar och räcken. Och jag har ingen aning vart du är. Jag kommer åt ditt håll. Generic riktning. I parken. Vilken park? Den vanliga parken. Stunt BMX-parken. Kommer jag sätta det? Jag tar en stunt här så länge. My god, gott folk. Jag kommer till dig vart du än är. Jag ser dig inte på kartan. Det är sjukt att jag ser dig inte på kartan. Inte nej. Nu är vi... Där är du. Åh, herregud. Jag vet inte vad det här är. Jag trodde att jag visste vad det där var, men sen tittade jag på det och så tänkte jag, nej. Här är jag bort. Ingen aning. Nej! Jag har polisstation tydligen. Bort! Bort, jag har bott här i JRL. Ja, ingen aning. Vilken grej. Ja, här har jag bott där. Jag har berättat flera gånger förut. Ja, jag vet. Ja. Kan man hoppa in här? Det kan man! Kolla här! Jag kommer! Jag hoppar förbi, tyvärr! Shit! Hej då! Nu ska vi se. Jag måste ställa mig och kolla här med en sniper. Nej! Jo då. Oh my god! Vad är det som händer? Nu ska vi se, vart var det? Det var där. Är du uppe i den byggnaden? Va? Nej, jag är på marken. I'm on the mark. Ja, för jag kommer mot den byggnaden här. Ja, jag ska... Ja, där kommer du, ja. Jag är nere på vägen här. Kom hit. Jag kommer. Snyggt. Nej! Mayday! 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 Vi ska se, kolla rätt här. Jo. Fan är du då? Jaha, där. Och du får gå ur bilen, annars kommer du inte se. Lila tire smoke hade den. What the F? Ja. Jag sa ju att du skulle byta den. Jag glömde. Kolla upp på huset. Ja. Det där höga, ja. Ja. Där går du att hoppa in, tror jag. I den glipan där emellan, för där var det inget galler. Ah! Jag är helt säker på det. Jag flög precis jämte. Okej, okay, ja. Det var inget vanligt stunt du kom på nu, utan du kom på det svåraste stuntet av alla. men jag såg den när jag flög förbi. Jag tror att det... Alltså vi spelar så jävla mycket spel nu att det är svårt att veta vilka knappar man ska trycka på. Det är helt sinnessjukt. Ja. Oh. Fuck vad nära det var! Det var faktiskt väldigt nära. Ja, jag var en våning ifrån också kan jag säga. Ja, men visst var det hål in där? Ja, det är det. Ja, det är ett hål här. Ja, det där känns ju definitivt inte omöjligt. Nej. Svårast av dem alla.
svåraste stuntet av dem alla. Bara 1% av alla spelare klarar det här stuntet. Nej, men gud vad... Ja, jag var en våning under den här gången. Ja, jag var fortfarande en våning över. Jag gjorde precis likadant 2 gånger. Över, under, nu satt jag den. Det är ju det som är... Stuntet. Nej, det var inte det jag skulle säga. Det är det som är definitionen. Att göra samma sak flera gånger och förvänta sig olika resultat. Ja, definitionen av craziness. Galenskap. Ja, idioti tror jag. Act accordingly. Oj, oj, oj. Ja. Nej, tredje gången gilt här nu då. Nu får jag ge mig. Nej, men vad? Ballongrökelse! Det är inte ofta man är så nära så många gånger och ändå inte sätter det. Jag träffar någonting annat här. Du, jag var nästan på väg in förut. Var du då? Jag var på samma nivå, det är bara att jag kom lite för långt till vänster istället. Första gången var jag närmast. Oj. Du använde mig som vägg där. Ja, precis. Tänkte att det är ju sweet. Sweet as pie. Shit, det var inte ens i närheten tror jag. Oj, nu var jag också en... Fan, jag vill sätta den där! Jag känner att det är ett mål jag har. Den här är sjukt svår att kontrollera i luften. Jag har aldrig varit med om en bil som är så här svår att kontrollera. När den väl börjar och fipplar runt så är det kört sen. Ja. Då kan man glömma all kontroll. Ja, det var en våning under där. Det var inte så bra. Nej! Nej, bort från tågstationen. Bort från man kan väl säga att jag nailar den i alla fall. Nej. Jag står ju här. Ja, men inte om du inte nailar den. Men jag är ju. Det beror på vad stuntet var exakt. Att åka in eller att landa här. Ja, alltså, med tanke på att du inte varit så himla glad så kan jag tänka mig att du inte nailar den. Ja, jag kom på det när jag stod där. Fan, vad skulle vi göra nu då? Där var jag inte ens i närheten. Oh, jävlar vad långt bort du går. Det är helt omöjligt att få kontrollen av den här bilen. Kanske. Du missade hela huset eller? Ja. Aj fasen. Oh, nu då. Au! Det var sjukligt nära. Det var en liten stolpe där. Du. Jag kommer. Hur fan kunde du missa huset? Håll käften! Ja. Aj. Så går det. Det gick bra. Nu sätter jag den här. Åh, nej! Det är ju för fan en våning under där. Jag åker upp liksom i balkongen. Jag ramlade in. På underkant. På underkant. Jag var på balkongen igen. Och studsade in. Men jag flög inte så här supersnyggt in i vad det nu är, huset. En våning ovanför nu. Var det då? Varför kan jag inte bara komma in på rätt våning istället? Nej, vänta nu. Ja, jag väntar. Nästa gång jag kommer upp där ska jag kolla ifall det faktiskt går att komma in där så det inte är så här osynlig hitbox. Nej, det går... Jaha, du menar så. Ja. För att det kändes som att jag borde ha flygit in där. Jo, det gjorde jag inte. Man! Nej! Ja, nu låg du på den balkongen jag var på 2 gånger. Ja, men det var ju inte det stuntet, tänkte jag. Jag tänkte att du menade att vi skulle in på våningen. Ja, nailed it! Fan också! Jag träffade kanten där uppe! Det var close! Det är ju ett litet staket här, fast den går sönder om man kör på den. Hopp! Fan, det där var coolt! Jävlar, det där var nog bland det häftigaste jag gjort i GTA. Det var det, ja. Kan inte du också göra det? Ja, men sluta nu! Jag har ju varit nära nu! Ja, fast det har vi kommit överens om att nära skjuter ingen har. Nej, det gör det inte. Så sa vi häromdagen, tror jag. Gud vad coolt det var. Ja, jag är ju inte långt ifrån. Jag kommer ju sätta det här. Du förstår ju det. Även om videon tar slut så kommer jag ju fortsätta med detta. Ja, det är jag. Jo. Det fattar ju du själv. Ja, det gör jag faktiskt.
Det är en liten hiss. Som tur var med den här bilen är att det, och det här stället är att det tar inte så lång tid att resätta stuntet. Nej, nej, precis. Det var väldigt forgiving ställe det här. Jag vänta lite här, inte fall du. Amen! Det är bara... Det är en våning vi snackar om här. Jag kom ganska rakt in här. Ja, jag har varit på väg rakt in också. Det är bara att jag kommer lite högt upp här. Jag vet inte om jag törs stå här ute och titta. Eller om jag står i vägen då. Jag vill, där ser jag. Ja, du ser inte mig. Ja, det är nog ingen fara. Oh! Mannen! Ja, nu har vi varvat GTA. Var det någonting mer ni ville? Ja, var det något mer eller? Var det något mer ni ville ha? vänta, vi stuttar härifrån då. Shit, kom du också in här eller kom du in på sidan av? Jag kom in... Jag landade här. Holy shit! Ja, det var nice. Fram här. Det var då? Nice. Mayspec? Ja. Vi är ganska högt upp nu. Ja, det här klarar vi, tror jag. Ja, okej. Och så slog jag i. Nej, jag kom inte upp ens i närheten. Oh, nej, inte jag heller. What the f... Jag slog också i och för sig. I och för sig. Vad högt det var. Wow, ja, det var jättehögt upp. Men... jag trodde vi var ganska högt upp redan. Men det var vi tydligen inte. Ja, jag sket i det blå skåpet. Vad är det? Sitter du fast? Oh, jag kom ut. Jag trodde inte att jag skulle komma loss där. But I did. Man kommer fan loss från alla ställen med den här bilen. Nästan. Ja, okej. Okay, nästan. Så länge man är på däcken. Woohoo! Är man inte på däcken så har man no chance. No chance. Jag gjorde en volt. Kan jag få snälla kontrollera bilen? Du vet, nu singlar den bara i luften. Som ett litet löv i vinden. Oj, det fick jag på telefonen. Oj, sorry. Jag körde över en tjej. Det var inte meningen. Det var inte körde meningen. Över en tjej. Vad hände? Jag hoppade över dig. Jo, alltså hoppade du eller körde du på mig och flög över? Jag hoppade. Med hoppknappen? Ja, precis framför dig. Jag tänkte vi skulle hoppa samtidigt där, men ja, du bara försvann. Nej, du hoppade tidigare än mig. Vi måste hoppa och träffas. Vi ser till i luften då. Precis ja, innan. Ja. På noll. Nej, men mannen. Gud vad trafik det var här. Ja. Vi säger till i luften. Ja, men jag menar det precis innan. Är det då? Ja. Säg till i luften. Nej. Vänta, jag är på kör. Men vad gör du? Så nu kör jag. Okej. 3, 2, 1, 0. Nej! Fan, det där var en riktig snikning där. Okej, det är ja. Nej, hallå? Förlåt, men såg du den där gråa bilen? Ja, jag såg. Det var som att han hade ett enda mål i livet och det var att förstöra för mig. Det var en liten vendetta. Ja. 3, 2, 1, 0! Där! Oh! Du träffade mig i luften, jag gjorde en saltomortal. Det där var en full head on för min del. Igen! Du träffar mig liksom i underkant på bilen. Du träffar dig i underredet. 3, 2, 1, 0! Nej! Åh, herregud! Du steg precis över mig där. Ja, det gjorde jag. Men den första träffen, det var liksom 100% på min skärm. 100%, jo. Så näsa mot näsa. 3, 2, 1, 0! Oh! Jag kom in under din under dig där. I mitt underrede. Jajamän, i ditt underrede. Det var min tur. Gott folk, det här är allt för idag. Jag tror vi ska sitta här och stunta vidare förmodligen. 3, 2, 1, 0. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens video. Så ses vi där. Mm-mm. Ha det bra! Hello!